Toppen hörni, vi kan göra en liten ökning. Det är oerhört viktigt att träna mer intensivt när man har prostatacancer och får hormonbehandling. Eftersom att när de här behandlingarna stänger av testosteronet helt. Så att man som man inte har något testosteron, det är förödande. Nej, jag får fel idag då. Om man får en cancerdiagnos och man får hormonbehandling, absolut, det är jätteviktigt att styrketräna. För det finns hur mycket evidens som helst för att din muskelmassa kommer att påverkas. Just när man stryper det testosteronet så är det svårare att både bibehålla och ännu svårare att bygga muskelmassa. Så därför är det så viktigt att nästan värna om den muskelmassa man redan har. Anledningen till att vi valde just K-boxen är att vi ville ha en utrustning som är väldigt kompakt och mobil. Som man kan sätta upp egentligen var som helst på ett litet utrymme men ändå få väldigt effektiv och enkel styrketräning. Den här studien var inspirerad av en tidigare studie jag genomförde här på GH på elitidrottare som fick kombinera svänghjulsträning, styrketräning med konditionsträning som var intervallträning på cykel. Och det här gjordes för ungefär 5 år sedan och vi såg en otroligt bra effekt på bara 6 veckor, både vad gäller styrkeutveckling och kondition. Starkare. Och så sista intervallen nu. Nej, men det är väldigt svårt, men generellt om man skulle säga att hur det här jämför sig mot sedvanlig behandling. Om man jämför en viss form av träning så är den oftast bättre än sedvanlig behandling helt enkelt. Men det är lite beroende på vad man gör, för man har sett att all träning fungerar inte. De som fungerar, det är de som är lite mer övervakade och kanske lite tuffare och mer högintensiva. Träningen är uppbyggd på det sättet att man börjar först med att genomföra 3 set, 8 repetitioner av squats på K-boxen. Direkt efter det så gör man så kallad unilateral row, alltså enarmsrodd. Först höger arm, sen vänster arm, också 8 repetitioner på varje arm. Och slutligen så gör vi lite armhävningar med stöd på brädan eller mot golvet beroende lite på hur stark man är. Och direkt efter man är färdig med styrketräningen på K-boxen så hoppar man upp på cykeln och så kör man så kallade Tabata-intervaller. Sen är hela träningen färdig. Så det tar ungefär bara 40 minuter hela träningspasset plus 10 minuters uppvärmning. Så på 50 minuter har man fått en total helkroppsträning av både styrka och kondition. Är det det där området som de håller på? Vi har vårt kontor precis på Bromma vid Bällstabro. Liksom. Det är såklart fantastiskt för oss som företag att våra produkter används i klinisk forskning. K-boxen generellt sett är ett väldigt snällt och enkelt redskap när man bara fått en kort onboarding på det. Och det är användaren själv som sätter motståndet. Det gör att man som kliniker inte behöver oroa sig för att man belastar till exempel för tungt. Och det syns väldigt tydligt i just det här protokollet för prostatacancer där de faktiskt ska träna så hårt de kan. Den här lilla Bällstabro, du går över och så är det liksom... Det som är speciellt med K-box Medical är att vi har ju produktutvecklat från vår normala K-box och gjort en del justeringar för att den till exempel ska vara extra driftsäker och kunna tåla tung användning under lång tid. Det där borde lösa. Kom igen nu Fredrik. Jag tror absolut att svänghjulsträning skulle kunna vara en standardbehandling inom den här typen av patienter och många patientgrupper. Många av de fördelarna är applicerbara på patienter också, där vi kan sätta upp de här gymmen lite var som helst. Till och med i kontorsmiljöer kan vi erbjuda avancerad styrketräning. Jag tror absolut att vi har en bra chans att det här kan komma in. Vi hoppas verkligen det. För jag tror det ska göra stor skillnad för många patienter.